Det är en röd börsöppning i korten efter Donald Trumps hot om strafftullar mot Sverige och en rad EU-länder. Det här om man inte får köpa Grönland. Välkomna till Börsfrukost. Det är måndag den 19 januari, en ny vecka och det har ju varit en intensiv helg. Tacksamt att få smälta det här tillsammans med dig, Peter Hedlund. Välkommen. Tack. Vad säger du? Vi har ju fått ett amerikanskt hot om strafftullar på 10% mot 8 länder, däribland Sverige, från och med den 1 februari. Vad skulle det här innebära? Ja, men det är klart att det är till att börja med en stor knäck för förtroendet på marknaden egentligen, med hur Trump hanterar tullar som ett vapen i alla förhandlingar. För jag tror ändå det här är ett utspel inför Davos nu, toppveckan här, där man kommer att liksom dra det här i långa förhandlingar. Och sen får man se vad slutmålet är då, om man ska köpa Grönland eller om man vill tvinga NATO att investera i ett missilsystem där, eller vad det slutar med. Men det kommer att ha många turer fram och tillbaka här. Och det finns lite olika uppgifter om vad EU kommer att göra. Blir det fokus på Davos och Världsekonomiskt forum som ju brukar, eller senaste åren i alla fall, har varit lite lugnare? Ja, men i år är allt annat än lugnt förstås med det här. Och det är ju helt orimligt någonstans liksom, hur Trump verkligen blandar in tullarna och krigsmakten i bakgrunden för förhandlingarna. Och blir tullarna verklighet, vilket skulle kunna bli, ja, då har vi ju ännu en stökig period framför oss när vi äntligen trodde tullaroron hade lagt sig. Men sen har vi även faktiskt utslag från högsta domstolen i USA så småningom, så tullarna kanske försvinner ändå. Ja, exakt. Vi väntar ju på ett besked kring huruvida Donald Trumps tullar överhuvudtaget faktiskt är lagliga. Men vad säger du? Hur ska man tänka nu? Alltså, vi ser Stockholmsbörsen handlas på rekordnivåer. Samtidigt så ser det ut att bli en röd börsöppning just idag. Men hur ska man resonera just nu? Ja, men det tycker jag är lite oroväckande oavsett det här nu utspelet med tullar och sådär, utan en Stockholmsbörs på höga nivåer med förväntningar om ganska höga vinsttillväxt nästa år också, med en väldigt svag dollar som pressar egentligen storbolagens vinster över hela linjen, åtminstone exportbolagen med verkstad i spetsen, då banker är undantaget och sådär. Så att jag tycker att man ska vara lite försiktig med storbolagen och titta längre ner i listan istället. Och med händer såklart det stora, att säga, vinnare och förlorare på dollarutveckling och tullar även där. Men vad tänker du? Alltså, jag har läst lite olika kommentarer under helgen i vad det här kan få för påverkan på marknaden. För samtidigt så har vi ju hela liksom taco-traden att Trump alltid backar, fritt översatt. Ja, om han nu gör det, eller så gör han det med en fördröjning och sen har det skapat en förtroendekris som man har ställt om leveranskedjor kanske i onödan då och skapat kostnader för det. Vi har ju sett Trump nu när han börjat veva mot kreditkortsbolagen där det är max 10%. Innan det så har han ju tagit en stek i Intel. Alltså det har ju varit hur mycket som helst. Så att, jag tror att man kommer få leva med osäkerheten, och just nu när det är de här midterms i november så kommer han att göra allt han kan för att gynna amerikanska konsumenten egentligen. Och börjar börsen gå ner för mycket, så är det som du säger, han är immun av att börsen tar vägen och tackar till att han börjar backa. Så att någonstans tror jag att börjar börsen visa besvikelse, då kommer han också att backa igen, som man gjorde när obligationsmarknaden och räntan började stiga förut till exempel. Men om man ser det så här, vad skulle EU kunna göra för att liksom, ska man sätta hårt mot hårt? Vilka verktyg finns, även om det är svårt att veta vilket man sedan använder? Ja, men det är en väldigt bra fråga, och det är klart att det första man gör nu är att börja förhandla om högre tullar, eller så att säga svarstullar kan man väl säga, och sen att stänga ut USA från delar av EUs marknad också, för det har också varit en fråga när man diskuterade det här avtalet senast, att vissa produkter var ju uteslutna på grund av att säga, miljöregler eller livsmedel som hade andra liksom, regler för antibiotika till exempel. Och sånt. Så att det är nog mycket sånt där, hur man egentligen bedriver handel kontinenterna emellan. Och innan börsöppning så tänkte jag att vi ska också nämna att vi ser nya rekordnivåer för både spotpriset på guld och silver. $4,662 per uns kostar guldet sist jag kollade. Silver stiger över 3% till $93 per
uns. Så kan vi också nämna att Kinas BNP-tillväxt under fjärde kvartalet var den svagaste på 3 år. BNP steg med 4,5% i det fjärde kvartalet jämfört med ett år sedan enligt nationella statistikkontoret NBS. Och så ser vi här i Sverige att fastighetsbolaget Balder har tecknat ett avtal om att bilda ett samriskbolag tillsammans med Next Step Group och Bockasjö för utveckling av logistikområdet Link 40. Och där ser det ut som att Stockholmsbörsen har öppnat. På storbolagslistan ser vi en nedgång på 2%. Enda bolaget som går mot strömmen är Saab som är upp 2,5%. Vi ser Volvo backar mer än börsen. Där har vi ändå fått en köprekommendation. Vi ser Atlas Copco ner 3%, Assa Abloy ner 2%. Bolag som vi ändå kanske tänkte skulle påverkas just av de här utspelen. Ja, nej men så är det ju. Alla storbolag har exponering mot USA. Om det är 20 eller 50% av exporten direkt eller om det är via andra handelspartners i Europa. Man säger bilsektorn i Europa lär få det tufft också med Mercedes eller andra bolag då som är så att säga kunder i underled. Novo ser vi också ta stryk här 3% och de kan ju dras in som en bricka i spelet med Danmark och Grönland i förhandlingar förstås. Så att Betsson fortsätter ner efter vinstvarningen här och tidigare. Sen så ser vi ju också, vi har ju fått om vi tittar på de mindre bolagen, verkligen mindre bolagen, ser vi ju Immunovia går ju mot strömmen upp 8%. Där kan vi nämna att man har fått godkänt för ett test som kan upptäcka bukspottkörtelcancer i Kalifornien. Men i övrigt så lyser ju rött. Gomspace handlas också ner över 5%. De kom ju med en uppdatering nu på morgonen där man guidar för att 2026 års intäkter uppgår till någonstans mellan 540 och 640 miljoner kronor och en EBITDA-marginal på någonstans mellan 5 och 12%. Nu ser vi också AstraZeneca stiger svagt, Boliden är upp lite grann. Så det svänger ganska snabbt och ganska kraftigt. Ja, Boliden är väl lite förvånad att den är upp kan jag tycka. Eftersom du säger Saab är väl fullt rimligt att den går upp. Eller egentligen är det inte det för jag tycker den är så dyr så att det inte går att räkna hem. Men tematiskt så förstår man att den stiger idag. Även fler danska bolag går ner sig. Pandora fortsätter ner lite. Ja, Ørsted och Vestas Vind. Också lite klent där. Så att det finns någon liten dansk oro, vilket känns befogat också. Men nu säger OMXSP är 2% i min terminal, så det är ganska kraftig nedgång. Ja, men, och noterar jag också att bland de mest omsatta på börsen nu i starten i Handelsbanken och Swedbank också. Går det att dra några slutsatser eller tolkningar av det? Det tycker jag är lite förvånande egentligen, för bank borde kunna vara lite av en sån där trygg sektor tillsammans med försvar egentligen, som inte har den här direkta exponeringen. Sen är det också delvis cykliskt förstås, men inte så att det borde gå ner. Sen har det väl gått väldigt bra, så det kan ju vara här liksom lite risk av man tar vinsthemtagning i den här sektorn, så det är väl snarare det då kanske. Jag tänker att vi ska bara ta en snabb överblick. Här också ser vi då att Saab är ju då kanske inte förvånande den klart största vinnaren och en av få vinnare idag upp över 5% just nu. I botten har vi Hexagon, Nibe och Industrivärden med nedgång på mellan 3 och 4%. Men Peter, vi har ju pratat om att index har varit uppe över 3000. Nu med dagens nedgång så kommer vi söder om den siffran. Vilka är bolagen som har rört sig mest hittills i år och vad beror det på? Ja, men det var lite av en drömstart för Stockholmsbörsen här de första 2 veckorna. Försvar med Saab i spetsen har ju lett vägen. Sen nu kommer den här tillbakagången idag. Men så det är egentligen försvar. Det har ju Mildef här, så vi också Ovzon satelliter som fick ett uppsving efter det utspel att Försvarsmakten skulle köpa militära satelliter. Då. Annars kanske inte så mycket tematiskt. Atlas sticker ut där också bland storbolagen förstås med sin uppgång där VAT, den här konkurrenten egentligen presenterar starka siffror och utsikter.
Bland förlorarna är det lite mer spretigt. Ingen direkt trend tycker jag, utan det är Västbygg, vår nyemission. Vi hade Betsson, vinstvarning. Vi hade Nobia gör också en nyemission. Så lite mer spretigt där, ingen större riktning sektorvis kan jag tycka. Mm. Ser du att det här kan komma att förändras nu? De här listorna baserat på det vi har sett i helgen. Ja, men det är mycket som kan förändras förstås. Någonting som är, nu rör sig inte dollarn så mycket idag, men dollarn har ju gått ner, så vi alltid pratat om tidigare också, dollarvinnare och dollarförlorare. Jag såg att Revolution Race, även Boost var ju ner här i år, och det är ändå bolag som gynnas av en lägre dollar. Så att det är lite förvånande, men de hade ju gått bra den sista tiden där. Så att, det är lite oroligt skulle jag nog vilja säga, att flöden har väldigt stor påverkan på kort sikt. Mm. Om vi tittar på en veckosikt lite kort. Vi kommer fortsätta hålla koll på tullhotet, hur det utvecklas, de här handelspolitiska spänningarna. Samtidigt drar ju rapportsäsongen igång. Vad håller du ögonen på? Ja, men det är väl skönt, så får man lite mer konkreta siffror att ta ställning till. Men det kommer bli en riktig kalldusch i form av dollareffekter för stora delar av Stockholmsbörsens bolag. Inte minst Ericsson här på fredag. Men annars har det varit nästan lite bank för hela slanten här, som en smygstart efter. Vi hade amerikanska banker rapportera förra veckan. Ganska stabila rapporter överlag egentligen. Men här har vi också TF Bank, lite nischbank, vi har Avanza. Vi har sen också investmentbolagen. Där har du ju SEB, bankinslag inom Investor. Du har Vostok Emerging Finance, där har du Creditas som är den här fintech-plattformen. Och Creades också, där är Avanza då till den största innehavet. Så ganska banktungt egentligen i en lätt rapportvecka, och sen Ericsson som man måste säga kanske är veckans höjdpunkt egentligen. Då vi får se om det blir återköp eller hur man väljer att fördela den stora kassan. Det här kommer vi fortsätta att följa. Stort tack Peter för att du var med här under morgonen. Vi ska också passa på att nämna det att Wall Street faktiskt har stängt idag, så att vi får se hur USA öppnar efter helgens utspel. Tack till er tittare som har varit med. 11:45 fortsätter vi att prata om det som sker på marknaden just nu. Då är det dags för veckans första börslunch. Vi hoppas såklart att ni är med oss då. Hej så länge. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.